Kommer ni ihåg när EU ville förbjuda memes? Du vet det där förslaget som var så fruktansvärt att till och med ett PK-företag som YouTube sa ifrån och försökte väcka debatt? Ja, det gick igenom. Det nya copyright-direktivet släpptes igenom i EU-parlamentet för att 13 politiker från olika länder tryckte på fel knapp. Ni censurerar alltså nyss hela internet för att ni inte kan hålla koll på EU-byråkratin i EU-parlamentet. Människor är fantastiska. Det här är anledningen till varför jag är en djupt hängiven humanist och en filantrop som ser det absolut bästa i varje människa jag möter liksom. Nog för att 2 SD-are och en sosse var riktigt efterblivna här, men den här moderaten struntade i att ens gå dit. För att ett panelmöte är tydligen bättre för ens image. Det finns hur många som helst som hade kunnat ta sig an den här uppgiften, men det finns inte hur många som helst som kunde rösta i den här frågan. Så snyggt jobbat där, Moderaterna. Piratpartiet satte ihop lite illustrationer på hur EUs fantastiska internetfilter ultimat kan påverka vanliga internetanvändare i Europa. Och det är inte direkt mångfald jag tänker på här. Alternativmedier, privata hemsidor och bloggar kan inte förväntas ha råd med artikel 11 som även kallats länkskatter. Detta är en nyhetslicens så att folk ska kunna dela ens grejer på sociala medier. De kommer inte kunna göra det annars, för allt länkande eller återgivande av nyhetsartiklar kommer beskattas. Vilket såklart dödar demokratin, men det kommer även göra svenska internet så mycket tråkigare. Här är ett snabbt klipp från Henrik Jönssons video om ämnet som ni även borde kolla in. Det finns länkat i videobeskrivningen. Konsekvenserna av artikel 11 är att endast stora nätmediebolag kommer att ha råd att förhandla fram erforderliga finansieringsramavtal med de etablerade mediehusen. Små aktörers innehåll som inte omfattas av avtalen kommer inte att kunna länkas. Din blogg ligger också på någons plattform, den kommer ha ett innehållsfilter. Gillar du Pinterest? Glöm att ladda upp inredningstips eller märkeskläder som återger en upphovsrättsskyddad design. Pinterest måste ha ett innehållsfilter för att inte bryta mot lagen. Instagram, glöm det. Filter. Snapchat, glöm det. Filter. Reddit, filter. Tumblr, filter. Fuck you, pay me. Majoriteten av det innehåll som nu ligger på YouTube, inklusive denna videokanal, kommer över en natt att bli olagligförklarat inom EU eftersom det stöttat sig på en tyst överenskommelse om fair use. Så, ladda ner mina gamla videor medan ni kan. Och överväg gärna en slant via Swish eller Patreon. Ert generösa stöd har Ert stöd har garanterat den här kanalen hittills och kommer garantera att jag fortsätter vara en abnormt irriterande finne på etablissemangets arsle. Du kan försöka spräcka mig, men jag kommer endast mutera. Artikel 13 kan bäst beskrivas som ett mongofilter, för den sortens teknologi som de hävdar sig bemästra här finns helt enkelt inte. Du måste ha en AI som är människosmart för att kunna urskilja vad som är satir och parodi från verklighet. Men även då finns det en risk att någon kommunist blir anställd. Ett annat problem med att låta algoritmer försöka skilja verklighet från satir är att vi bor i Sverige, där satir ofta är verklighet. Och om vi hade haft en så pass bra AI så hade vi också haft en jävla massa större problem än artikel 13. So what happened with you where you decided or you took on a more fatalistic attitude? Like was there any specific thing or was it just the inevitability of our future? I try to convince people to slow down AI, to regulate AI. This was futile. I tried for years. This seems like a scene in a movie where the robots are gonna fucking take over and you're freaking me out. Avsikten med artikel 13 är att blockera allting som kan inskränka på copyright innan det laddas upp. Men här har man alltså definierat copyright så löst att folk inte ens får lyssna på musik i bakgrunden när de vill streama spel. Så det är ganska abstrakta begränsningar det rör sig om här. PewDiePie hade absolut inte kunnat göra den sortens videor han är känd för ifall han bodde i ett EU-land exempelvis. Och han är en av YouTubes största profiler. Det säger ganska mycket om hur det här kommer påverka YouTube. För du som EU-medborgare kommer heller inte kunna ta del av den här sortens innehåll, då det är patentharam. En annan potentiell konsekvens, kanske inte jättetroligt, men det är ändå möjligt att företag som Facebook, Twitter och YouTube hade kunnat lämna Europa helt ifall avgifterna skulle bli för stora. Och då skulle Sverige behöva göra sin egen version av Facebook som Kina.
Vilket verkligen borde oroa svenskarna, för tänk om det räknas som kulturell appropriering. Jag kommer såklart länka mer utförliga artiklar om copyright-direktivet i videobeskrivningen, så kolla gärna där ifall ni vill lära er mer om detaljerna. Vilket är något jag inte kommer få säga i mina videor i framtiden. För mig personligen verkar det här mest innebära att jag inte kommer få använda screenshots längre. Vet inte om jag kommer få länka källor offentligt. Kanske bara få lämna artikeldatum och så får folk kolla upp det själva. Eller tvingas hitta på ett nytt teckenspråk och sen rita nyhetsrubriker på min ölkagge för att kunna informera de otvättade massorna. Det där med otvättade massor menar jag som metafor såklart. För om jag skulle klaga på någon annans personliga hygien så är det där räknas som hyckleri. Undersök hur vita mina kallingar är och du kommer förstå att jag inte sysslar med hyckleri. Källor finns i videobeskrivningen. Detta är döden av väldigt mycket kreativitet i världen, vilket alla borde sörja oavsett politisk läggning. Det finns så mycket bra, lärorikt material på YouTube om vetenskap, filosofi, teknologi. Man kan lära sig matte, träning, laga mat, allt möjligt. Genuint utbildande för de som önskar få använda det på det sättet. Och nu ska det tas ifrån folk. Nu ska folk nekas kunskap bara för att det helt enkelt är så etablissemangets folkförakt manifesterar sig. Du är skit, så du ska inte ens få tänka. De tar ifrån folk möjligheten att bli smartare genom fri information för att de hatar folk. De vill se dem utöva sin absolut lägsta potential, för då är det mer troligt att de bara håller käften och betalar skatt. Jag ser så många klaga på att saker är värre än någonsin och dekadens och yada yada. Och ja visst, liksom mainstream culture är full av skit. Men om du faktiskt letar finns det så mycket häftig konst och grym ny musik och udda åsikter som du kan ta del av. Pausa videon och ta 5 minuter och fundera över hur mycket internet har förstärkt ditt liv. Det är allt tack vare det öppna och fria internet som nu kommer att försvinna tack vare EU och deras lobbyister, vilka är bland annat Svenska Journalistförbund och mediehus som Bonnier. Anledningen till att vi befinner oss här är för att svenska journalister har lobbat för den här censuren. Gammelmedias intäkter och inflytande har ju minskat med åren eftersom det öppna och fria internet tillåter folk att påpeka när medier ljuger för dig. Internet har tillåtit konkurrenter. Självklart vill då dinosauriejournalisterna sabotera för sina konkurrenter. Det är trots allt ganska tveksamt för ens image kanske att till och med en enkel byfåne utan varken sans eller elegans lyckas briljera i sin kunskap och källhanteringsförmåga jämfört med svenska journalister. Om man vore en undermänniska hade man kunnat säga något som att det vore pinsamt, men autistbuddha vet inte vad skam är för någonting. När en vd på Sveriges tidskrifter tillfrågades om hennes lobbande för den nya upphovsrätten så löd hennes resonemang: med EU i ryggen så höjs chansen att få stora företag som Google till förhandlingsbordet. Och möjligheten att begära 0 kronor i ersättning för länkskatten finns ju alltid för den som vill. Hej! Alltså, konceptet med länkskatt har ju redan testats i Spanien och blev en total katastrof för medierna där, så jag är inte helt negativ här. Det vi fått från journalisterna här är dödsskriket av en patetisk industri som alldeles för länge fått ruttna från insidan. Jag citerar Bard här och säger att det finns ingen naturlag som dikterar att det måste finnas journalister. Svenska journalister är bara överskattade bloggare. Visst finns det några få som är duktiga, men vi pratar om det strukturella problemet här. Informationssamhället är mycket större och tillgängligare än vad en hipsterelit vill försöka få det till. Det här kommer inte bli bra varken för medier eller EU, för hur glada tror du att folk kommer bli när de upptäcker att de inte får dela en rolig bild på sociala medier? Majoriteten av framtida generationer är mer intresserade av YouTube än gammelmedier. Tror du att de blir glada när det enda de får dela på Facebook är Aftonbladet? Det må te sig ironiskt att jag av alla skulle förorda positivt tänkande, men äkta kritiker förstår vikten av att vara konstruktiv. Vi fick nyss ganska mycket bränsle för vårt argument att bevara nationalstaten. Det finns flera problem med EU utöver internetcensuren, men då sistnämnda är så förankrat i varje människas vardag så kommer det onekligen att lämna en sur smak i varje väljares politiska mönster. Som jag ser det
har nu svenska folket lämnats med 2 alternativ ifall de vill rädda internet. Swexit, eller att få folk att begripa, även de mest EU-positiva, att det här överstatliga organet måste reformeras radikalt ifall det ska kunna göra mer nytta än skada. På ett sätt så att länder som Polen och Ungern inte tvingas lida konsekvenser när de bara försvarar sin kultur. Svenskarna betalar mest in till EU per capita av alla medlemsländer. Och vad fan har vi fått tillbaka? Ett kinesiskt internet? När EUs högkvarter är världens lobbyisttätaste stad så borde folk fatta att det är storföretagen som får mest makt. Inte vanliga människor i nationalstaterna som utgör EU. Det fria internet utmanar etablissemanget på riktigt och inte bara deras intäkter. Sociala medier kan sätta en privatperson i balansvåg med storföretag som har mångmiljoners budget. För 30 år sedan så kunde du inte säga emot ifall en stor tidning fick för sig att karaktärsmörda dig. Men idag så blir det ren skandal ifall du kan bevisa att någon ljuger och laddar upp det på YouTube där du får en väldigt massa views. Inte direkt bra för de som är korrupta och makthungriga, så det i sig lär en ganska mycket om de som är för det här copyright-direktivet. Vi som svenska medborgare lever i ett land där folkomröstningar är ett främmande koncept för folk. Och ni trendliberaler och byråkrater vill babbla om demokrati och mångfald och frihet. Nej, det går inte riktigt ihop. Något av det viktigaste du kan lära dig i livet är att se verkligheten för vad den är. Inte vad du vill att den ska vara. Ur ett större kulturperspektiv så har lockelsen med internet alltid varit att man får säga saker där som man inte kan riktigt säga i vanliga livet. Dinosauriejournalister förstår inte detta. De tror att näthat och liberala copyright-lagar är samhällsproblem, när den större samhällsnyttan är att många får en röst där de annars inte hade haft någon. Vare sig det är en sur nazist, en före detta muslim eller en utsatt HBTQ-person. Om man vill ha mångfald så är det just internet som hushåller där. Internet med sina sociala medier har blivit ett virtuellt globalt torg. Därav hänger demokratin delvis på att internet förblir fritt, tillgängligt och neutralt. Är det inte ironiskt att globalister vill förhindra den globala spridningen av information? Där lär man sig ganska mycket om hur kampen om internet egentligen är kampen att få behålla makten över folks tankar. Men här är något som man kanske inte tänker på i sin bekväma överklass. Om ni verkligen vill undvika polarisering och radikalisering så hade nog jag föreslagit att ni inte tar ifrån folk de enda ventiler de har. Gör ni det svårare för vanliga människor att uttrycka sig och därmed få ett utlopp så kommer de förr eller senare vända sig till extremare och extremare rörelser. För den där sortens hyckleri skapar ett förakt som eventuellt inte går att bota. Att hävda att vi har fri press i Sverige samtidigt som ni förbjuder människor att dela nyheter som de tycker är viktiga, det är inte definitionen av demokrati. Så förvänta er inte ett demokratiskt tänk tillbaka. Det är trots allt lite så inom livet att man får det man skickar ut. Här är något annat att fundera på. Varje land kommer att förhålla sig till det här direktivet utifrån vad de personligen ser som lämpligast, så det kanske finns en möjlighet att påverka svenska politiker till det bättre. Och jag säger det just för att annars är ju ändå alternativet Swexit. Och hur många svenska partier vill det? Fundera även på vilka som skulle gynnas ifall opinionen plötsligt svänger kraftigt emot EU. I Sverige är vi ju ganska känsliga med guilt by association, trots allt. Det kan bli så att missnöjet helt enkelt växer och internet återgår till sitt normala tillstånd efter några år, då direktivet dras tillbaka efter högljudda protester. Men det beror ju antagligen på hur villiga folk är att föra oväsen kring den här frågan. Jag menar, teoretiskt sett så hade det väl krävts att folk faktiskt framför klagomål till sina politiker om det här. Och tar upp svängningen och säger att varför de inte kommer rösta på dem i framtiden. Berätta även för alla du känner varför du inte kommer rösta för dem. Det brukar skrämma politiker eftersom våra röster utgör deras löner, så det är inte direkt de som sitter på makten här. Jag brukar se sådana här skitsaker som en uppmuntran till att vi måste göra mer, prata mer, informera mer och dela mer. Så det är väl någonting man kan ta ifrån sig. Liksom. Vad kan man göra i sin vardag? Liten handling som ändå läggs ihop och blir något stort om alla gör lite var. Men det beror antagligen helt på hur mycket oväsen folk vill föra och hur många svenska politiker de vill framföra sina klagomål till. Antagligen. Vi har ju några i Sverige, vet jag i alla fall, så ja, ha en trevlig dag!